Pikefight 2017 presenteras i samarbete med Mojo Boats, Leech Eyewear, Sportfiskarna och Lowrance. Välkomna tillbaka till Pikefight. Vi befinner oss fortfarande på Mälaren och det här är andra halvan av första tävlingsdagen. Idag kommer de första poängen att delas ut. Ställningen efter förmiddagens fiske. På en första plats Team Storm med 374 cm. Tätt därefter Söder Sportfiske och Team Svartsonker. Westin är det enda laget utan fullt papper och står inför en tuff utmaning under eftermiddagen. Två av lagen, Abu Garcia och Söder Sportfiske, har begett sig norrut och fiskar de inre delarna av Mälaren. De tre återstående lagen befinner sig söderut och fiskar vikar kring de öppna fjärdarna. Precis, vi ska ta två platser till här. Sen ska vi åka ganska långt. Men man märker ju det att jag tror ingen har över 4 meter. Nej. Och det är ganska otroligt bara det här på Mälaren. Det är, alltså jag har aldrig varit med om så här. Det är väl kun Söder Sportfiske. Dålig snittlängd. Ja, men det är Söder Sportfiske är in på 1,3 meter eller 1,2 meter. Snoken och Svartsonker är en på 93. Ja. Annars har de som oss 4,65 kan man säga, snabba drag. Så att, ja, men det är ingen fara det här. Vi kommer att stanna i samma område för vi har hittat någonting riktigt bra och vi känner att vi kan sopa hem det här. Vi känner också att Big Five kan vi göra ett hästjobb här ute på. Ja. Så vi förändrar ingenting. Nej. Snarare så är det att vi lugnar ner tempot ännu mer. För att vi vet att fisken är här. Och vi har ju lite recepter till vad de har tagit hittills. Sen är ju det att en fisk äter ju inte hela dagen. Det är ju som vi sitter här och käkar en hamburgare nu eller vad det är liksom. Men vi är inte sugna på 2 timmar liksom. Sen käkar de igen och det gäller att vi är där den tiden liksom. Ja, nu gott folk. Ska vi ändra lite planer så här på eftermiddagen. Ska vi åka till ställen där det är lite grovare fisk, längre fisk helt enkelt. Så får vi se hur det går. Nu har vi provat av det här stället och det var i barnkammaren. Vi fick ju 93 liksom. Det finns ju stora, vi har haft 2 gånger 90 plus har det varit vid båt. Då har vi 93 i topp här. Vi ska ta några kast till på det här området som Claes vill göra. Sen ska vi byta område helt enkelt. Alltså nu har vi kastat in oss. Det är nu vi kör. Nu in i kaklet bara. Så är det. Vi ska börja med att fiska en liknande spot som den här. Grumlig, mycket gräs. Vi vet inte så mycket gädda där inne. Vi ska lägga lite tid där. Låta den här platsen vila. Låta den här platsen få lite förändrade förhållanden. Lite lägre sol, kanske lite mer vind. Sen kommer vi tillbaka och tar en jätte där i eftermiddag. Jag trodde faktiskt att fler team skulle ha fiskat bättre än vad de har gjort. Men det här visar att fisket har varit stentufft. Folk har ju fått säkert pilla upp minsta lilla fisk. Och vi är då 4 team här då, som har, alla har en fisk över 80. Och sen så varierar den här fisken hur lång den är mellan teamen. Men alltså det är ingen som har fått många stora fiskar. Så att det är ett svårt fiske. Men eftermiddagen kommer ge möjligheter, det är jag övertygad om. Ja, precis. Från 8 timmar en meters fisk så är vi nere. Ja. Det är sjukt bra alltså. Nu ska vi göra oss kastredo eller? Ja, det tycker jag. Okej, nu kör vi. Efter lunchrapporten så såg vi att det är jäkligt jämnt. Vi har en riktigt fin fisk. Vi är den enda teamet som hittills har en fisk på 1 meter. Precis innan lunch här så hade jag en riktigt fin fisk. Lättmeten efter precis nedanför. Nu har vi liksom smyger runt det och sen ska vi drifta ner mot den där fisken. Och nu så är målet att försöka ta den 4. Hoppas att vi inte skrämde bort den. Så är det bara. Vår stora plan egentligen det är att den här eftermiddagsfisket, det är mycket längre. Vi har ju lagt väldigt mycket tid på båtåka. Nu kommer vi bara kunna gnugga kant efter kant efter kant. Och så kommer vi få våra fiskar. Så som hände precis innan lunchen. Det kommer en solklar metersfisk och typ studsa på beten nästan, Niklas. Den bor ju här nere bara. Vi är ju i området där vi ska fiska resten av dagen. Så är det.
Det som oroar mig, det är om jag tror att Team AB som åkte inåt också som oss, att de inte har haft bättre fiske. Även om de är här eller om de är en timme bort. Det brukar skilja från fisket inne i Mälaren och ute i Mälaren. Fördelen är att vi är på jättemånga ställen här nu där jag har fiskat supermycket förut. Vi guidade i trakterna här för 10 år sedan, 15 år sedan med Pierre. Så att vi har en ganska bra självförtroende för att det här kommer hända. Nu är vi på plats nummer 2 första dagen. Har börjat komma upp näckrosor i den här viken. Det brukar vara mycket braxen som leker här. Jag tror att det är bara en tidsfråga innan det smäller på något bättre. Jag är riktigt taggad. Speciellt efter att se resultatet att det är otroligt jämnt. Så nu ska vi avgöra. Nu ska McMillan få ta en riktig gris. Vi vill se Håkan vinka. Vi vill se Håkan vinka. Han är stötig idag, Tobbe. Jag livar upp Håkan så att han kommer in i den här Mac-hybridstämningen. Det är skönt. Man måste gå in the Mac-hybrid-mode. Det är när de elektroniska impulserna i Håkans hjärna studsar fram som en sån här flipperkula i ett sån här flipperspel. Ja. Och det bara plingar i skallen på honom. Det är då han får in det här rätta rycket med händerna. Och gäddorna, det smittar av sig på dem. Det var inte fel. Ja, bättre fisk va? Nej. Jag hoppades ju bara. Det är en höjning här. Men... Vi lämnar Håkan och Tobbe och hoppar över till Team Westin på andra sidan Mälaren. Nu är en efter, kolla. Fan, han var bara där och nafsa. Ja, det är fan inte sant, en 3-4 kilos, 3,5. Han var bara där och tittade och han var på den nästan till och med. Det kan vara att det är lite lek fortfarande faktiskt, för det är otroligt sen lek i år. Så att... Nej, vi åker. Ska vi åka en bra bit. Jag fick en bara för det. Va? Ja. Märkligt, sista kast. Ja, vad? Westin Swim, papegoj. Nej. Den är för jävla säker nu. För fan. Det finner ni alltså. Den där är ännu bättre fisk alltså. Fan, bara följer med. Bara gled sakta och bara vänder ner. Vänder åt det hållet. Helt otroligt. Fin fisk alltså. Den var den du kunde ha haft. De följde efter bättre på Vekonaba. Var långt ner följde de. Det är sant. Får jag en chans till. Jävlar också. Rött jag blir riktigt. Fattar inte alltså. Helt galet som kliver på hårt. Fastnar inte. Släpper inte hans krokarna. Det är möjligt. Ja, igen. Inte sant. Inte sant. Åh. Är det som här? Händer alltså.
Inte tur nu gubben. Måste bara vara efter att bita i stjärten alltså. Något. Ja, vi har inte tur alltså. Det är vi skiter i det här nu. Synd att säga alltså. Kan vi göra ett snabbt stopp här på hemvägen. Då har vi fått vila lite. Ja, det kommer inte hinna gubben. Kommer inte göra ett snabbt stopp. Framåt. 4,5. Nu 4, kommer det den. kommer nog. Ser du nu? Ja. 4 meter under båten. Yes. Så rakt fram nu och runt omkring. Nu ser man ju botten. Nu ser du stenarna. Ja. Vi ser vad plötsligt den kommer. Jävlar! Det är ude på djup vatten ju. Förbannat. Bara nafsa. Skit också. Ja, djupt. Kan vara grunt just där jag kastar, men... Ja, okej. Ta det hållet, Thomas. Det är något som har hänt efter rapporten. För gäddorna är riktigt kinkiga på många ställen. Och endast de små fiskarna visar sig. Så där då, när vi bytt område. Ska vi se vad eftermiddagen har att säga. På den här platsen så är det ett väldigt bra vårställe och lite grövre fisk. Tanken på att vi åkte hit är bara för att vi ville kliva upp lite i snittstorleken på längden. Så vi siktar på att kanske få 4 lite bättre fiskar. Det är inte omöjligt. Det är över 13 grader i vattnet, 13,5 grader. Så vi får se. Vad säger Claes? Ja, nu tar vi dem. Jävlar! Har du hugg? Ja. Fan. Uff. Ser du? Fattar inte alltså. Uff! Man följer efter. Knippstjärten? Nej. Nej, men det blev en väderomställning här och det märks jättetydligt för fisket bara dog. Vi hade ju ganska trevligt, eller inte rock'n'roll-fiske, men den nappade på rätt bra på förmiddagen. Men sen var det precis som att det kom in ett litet lågtryck här. Det kom lite regn, eller ja, regn och regn, dugga lite. Man känner att det trycker lite. Men det kan vara väldigt, väldigt bra. Speciellt då när det här förlösande trycket släpper. Då kan man få så kallat rallyfiske. Vi har väl haft 2-3 kontakter sedan lunch. Landa in, inte uppgradera någon. Inte uppgradera någon. Men vi kämpar på. Vi har ett ställe som har lite vind som går igenom. Det är lite sund. Som vi tror att det går lite fisk som patrullerar in här i Lekvik eller på väg ut då. Och vi vet att det finns lite fisk här som jagar. Vi har sett lite småfisk som hoppar och sådär då. Så nu ska vi bara försöka se om vi kan hitta in rätt fönster för en huggperiod igen då. För vi vet ju ungefärligt vad de har tagit tidigare idag sådär då. Nu måste vi uppgradera, det är inget snack. Det här kommer ju aldrig att räcka nu. Nej. Och det räcker nog inte att vi putsar 5 centimeter på 3 fiskar. Nej, fan. Halv meter till i alla fall. Halv meter minst, annars så är det bara. För de fiskar ju garanterat på meterfisk i varenda jävla vik de är. För de har sån jävla koll. För jag vet att Henrik och de fiskar ju jävligt mycket så här in i liksom små trånga vrår. In med spinnerbait och så hugger det liksom. Ja. Det är ofta så de vinner. Och de berättar ju liksom att de åker liksom så att de åker inte heller, de driftar, tälar ner när de hittar så här utbuktningar och sånt där i vassen.
Så kastar de in i varenda liten inbuktning, utbuktning och så driftar de vidare. vidare. Det är jävligt tidsförödande också. Ja. Men det är ju det att de har ju koll på vilka vassar det går att göra sådär. Ja, jo. Helt otroligt. Jag brände precis en fisk. Och det här hände med kroken. Jag kan lova att den här var över 60 cm, den här gäddan. Det kan jag svära på. Det där var en fisk över 60 cm. Jag tror att det var större än så. Det var en ganska stor gädda. Oj, vad det är baitfish här. Det är så mycket betesfisk här. Nu ligger vi och driver här på en djupkant. Henke han fiskar med en söderjigg. Och jag fiskar med en McTail med Big Tail som jag har blyat ner nu. Så jag får ner den lite grann. Ska vi se om det händer något. Det är lite jobbigt, man vet att det är en plan. Att det finns några små makaroner och så finns det riktigt fina fiskar här. Så vi tänkte att hur vi än gör så smackar det på någon sån där 70-80 cm fisk i alla fall. Fast det är egentligen de här som är minst 95 uppåt som vi skulle vilja ha. Jag känner ju det att man måste ha, är det 3 fiskedagar, då måste man ha 1,66 fisk per dag med sig till Big 5. Vi har fått en av dem, vi behöver bara ha en till. Vi behöver en fin fisk och sen så kan vi försöka rappa upp några liksom sådana här. Ja, sen borde vi få bara skapliga farten idag. Och idag är det ju ännu bättre för den typen av taktik. Det har varit jobbigare om alla andra hade 4,30 nu. Och vi måste gå i kapp. Nu är det ingenting. En sån där som vi har haft som följare. Jag har haft ett bra hugg. Oj, nej, jag trodde det var någonting litet bakom där. Nej, så det är lite surt ändå. Det är skönare än att dunkar in någon här och någon där. Även om de är små. Nu har vi bytt ställe och det känns skönt med lite svalkande vind. Så kört en här. Oj! Såg du gädda precis där? Helt sjukt. Den var stor. Jag sa, men du, lägg en tallon här nu. Den var stor. Kan jag jaga där inne fortfarande? Ja. Vi måste lägga en tallon här. In with the talon. Aj, det var en lättare 5 kilos fisk hoppade. Men det måste finnas fler. Jävla fin gädda som. Ja, en mindre. Satt det? Ja. Inte den som hoppade där in i vassen, men det var inte ett vassbete heller. Går och käkar den här. Fast den här höjer oss i alla fall. Ja. Bra där. Ja. Har den? Ja, jag har den. Okej, här har vi en som är 70. Oj. Den är faktiskt 70. Har den dikt emot? Mm. Då är den 76 centimeter. Bra. Ja. Nice. Bra. Jag släpper i Niklas fiske. Söder Sportfiske bryter dödläget. Äntligen en godkänd fisk som tar dem upp i ledning. Så jävla van vid det här jävla bankandet så jag bryr mig inte ett dugg. Bara vi känner att vi ligger på ett ställe som känns hett. Jag tror att de åker till den där andra kanten, riskkanten. Vad fan är den? Jag tror det är mycket större chans att vi dammar upp någon 70. Ja. Jag vet inte hur stor chansen är att vi dammar upp något rejält. Nej, jag håller fan med. Alltså, det är du som ska ha en feeling för om det kan stå stor fisk där. För jag vill inte dit bara för att dra jag tror inte vi kommer få någon direkt stor där. Jag tror att som på sin höjd får vi en 80. Mm. Ja, det vill vi inte ha. Men i Lårsta kan vi ju... Alltså för dagens skull så är det inte dåligt att åka dit. Om man bara ska säkra någon liten poäng. Men för tävlingens skull, när man ska vinna, så tror jag inte att det är så. Då måste vi dra jackpot idag, tror jag. Mm. Då kanske vi inte ska stå här längre då. Det är inte omöjligt. Och harva. Vi kanske ska lägga liksom resterande tider borta. Ja. Och bara grinda. Och jag skiter i att byta bete liksom. Jag bara står med den här skiten. Ja. Det är så mängden kast som avgör. Ja. Jävlar!
Fan, det kändes precis som jag vevade in i en näckrosa. Fan. Ja. Vi tar och åker tillbaka till första viken och väntar ut gäddorna. Vi måste ha riktigt stora gäddor. Så det är ingen idé att åka runt och försöka fånga de här halvstora. Alltså vårt mål. Och ska vi kunna vinna pikefight, då måste vi vinna dag 1, tror jag. Och vi behöver 3 gäddor till som är riktigt feta för att ha en sån chans. Och det vet jag att det finns där inne. Nu försöker vi igen. Nu går vi bara på grovt alltså. Tärningen är kastad. Team Abu sätter allt på ett kort och tänker åka tillbaka till det ställe de tror på mest. Nu är det bara stor fisk som gäller. Ja, nu är det andra förutsättningar. Det blir betydligt mer vind. Argare väder. Där då! Jag hade det bättre fisk. Ja, jag ser. Snyggt Håkan. Hybrid Håkan. Är det bättre eller? Vad sa du? Ja. Nej. Uppgradering va? Hybrid Håkan där med en 70 i alla fall. Din start. Grind. Din start. Det är klart där uppe med va? Ja, det är en 72. Bra Håkan. Fiskade 2 gånger i år. Första gången fick vi 2 på strax över 6 kilo. En på 7 och en på 6. Lite längre ner. Vi fick 4-5 gäddor och 2 var fina. Men i slutet på maj förra året fick vi skitbra här framme. Då hade de det klart. Jag vet inte om de har gjort nu. Sist jag var hit var det inte bra. Vi fick ju bara en liten. Men det brukar vara fin gädda. Förra året fick vi många fina 6, 7, 8 kilo. Okej. Ja, de får pröva med en chattis i 22 centimeter. Den som funkar så bra sista år. Den storlek, men i en annan färg. Bra, ner. Snyggt. Bra Thomas. Jag började med det tidigare. Bra att du satte på den där. Det är du gjorde gummi. En godkänd va? Ja, jag tror jag. Ja, vänta. Det tar man vet aldrig. Det ska skoj. Oj, sorry. Ja, den ser bra. 63. När det är så här segt som det är idag, då är det viktigt att byta beten och byta färger. För då är de kinkiga. Ibland vill de ha den yviga gången och ibland vill de ha lite här lugna, raka. Och sen ibland så vill de göra gummibeten då. Så man måste verkligen... Den ena dagen är inte den andra lik. Kastar du Thomas? Håll ut så. Jag håller oss på backen bara så inte driver in i vassen. 2 timmar kvar och tävlingen står helt klart och väger. Det är otroligt segt fiske och samtliga lagen verkar överlägga sina taktiker. Det lag som hittar huggvillig fisk kommer bli farliga. Nu går vi tillbaks till där vi har kört i förmiddags och så kommer vi hamra där till slutet. Vi ska verkligen gnugga upp stor fisk nu.
Han vill ha ett tailbete men han orkar inte rigga om och greja och dona. Så tar man en hitchhiker så här. Sticker man in den. Sådär. Så har man exempelvis en skirtpusher. Tar man den här hitchhiken. Och så sätter man på den så här. Oj, där är fin. Den där är en 70-80 fisk, såg du? Kom ända med upp till ytan. Han stod där. De hade ju ett gäng följare borta vid hetfläcken. Ja, det här är bättre. Det här är bättre. Bra. Det här kan vara en höjning kanske. Det är en höjning. Nej, gick den av. Bredvid. Hela jävla skiten. Fin smäll var det bara. Boom, sa det bara. Hatar drivfiskar. Man vet inte, det är svårt alltså. Vad säger du, Claes? Det är jättesvårt. Det är så konstigt fiske. Ja. Vädret slår om och... Men någon kommer hitta någon fläck. Helt klart. Det är egentligen en... Ja, men jag tror ingen av dem är fläckfri. Ja, men det gäller... Någon kommer nog säkert sätta upp någon fin fisk till här de sista timmarna. Det är jag helt övertygad om. Nu kom solen fram igen och det blev helt andra förutsättningar. Jag kunde aldrig tro vid lunchrapporten att vi skulle få så här segt. Nej. Att det var sån här tvärvändning. Tycker det är så sällsynt att det sker. Sån drastisk. Som om någon trycker på fucking off-knapp alltså. Att nu är det går inte nu. För jag börjar bli lite det här. Om jag fiskar det här för hårt. Ja, men det är ju, jag tycker att det påverkar varje gång man går över. Och vi har fått fisk, om det var de som var hungriga liksom. Och nu är det spillran som inte riktigt är hungriga och åt igår. Eller så är de bara helt off, eller bara inte huggperiod. Det är det. Tänk om man hade kunnat veta sånt där. De är ju fan både Nobelpristagare. Nu, titta, det är bra. Nej! Fan. Fått igen. De tar ju, för det är fortfarande... Fy fan i helvete! Det är ett bra tecken att vi nitar fisk. Och den där nitar jag verkligen. Ja, jag såg spöböjet. Åh! De tar för försiktigt. Alltså den här, hela den här kommer in i munnen. Alltså det är liksom, den är så liten så att det här, oavsett storlek så ska hela in i munnen. Men fan, bottnar ner i korken. Trots små glimtar av hopp är fisket fortfarande riktigt segt för alla lagen. Men som vi vet har Mälaren en tendens att kasta om ordentligt i tabellen. Samtliga lagen kommer få sina chanser de sista 90 minuterna. Och nu gäller det att ta tillvara på varje möjlighet. Jag tror faktiskt att om vi bara totalt jävla hamrar här nu. Ja. Kilstiden ute så... Det var en. Nej! Den var fin också. Den där var fin, ja. Fuck, jag var sen med mothugget. Den var bra den då. Den där var bra. Det där var Ja. 85 eller något, eller hur? Det såg bra ut. Fisk eller? Ja. Stor. Ja. Hårt. Skit den där, Ja. Fort. Den är på offset. Kommer här. Ja! Bra Tobbe! Alltså man kastar. Man kastar. Man grindar fan. Ja. Jag kände det, jag orkade inte koncentrera mig. Och jag gick i stubbas. Och då satte jag på en offset jig. Alltså när kroken är gömd i gummit, då kan man bara stå och fiska. Men sen så måste man ändå vara så med så att när det verkligen hugger,
då måste man kunna kroka den. Och det här, det är en riktigt fin gädda. Den här kommer kunna ta oss långt. 96 centimeter! Enormt viktig fisk för Team AB Garcia som tar dem upp till ledning och därmed sätter en kolossal press på de andra teamen. Ja, nu nyper vi en sån här till snart. Det vore fan bra. Det verkar som fisket håller på att bli bättre. Ja, kanske. Den 30 oktober sänds finalen av Pike Fight 2017. Ta chansen och se den tillsammans med samtliga deltagare från tävlingen och få möjligheten att vinna fina priser från våra sponsorer och samarbetspartners. Skaffa din biljett på sportfiskeprylar.se. Bra, ner med spett. Ja, den är fin. Ja. I alla fall godkänd. Kommer herover. Ja. 74. 74. Fick vi en sådan liten 74. Men det var bättre än ingenting. Ja, men det är det jag menar. Så att de inte hinner åka. Ja! Ja, den här är hov, Thomas. Ja, den är fin. Ja, jo då. Den är okej. Var beredd, bara håll under så lyfter jag. Okej? Yes. Sex, 77. 76. Så står bara hen och snafse du. Nej, nu har vi ingen tur. Det börjar hända lite då. Den här höjde oss rejält, den fisk. Oj. Med fullt papper tågar Team Westin framåt och minskar avståndet till sina konkurrenter. Ja, nej. Oj. Såg du slackhugget? Nej, jag såg det. Säger jag bara. Han slog upp hela skiten bara, gjorde han. Det är sant alltså. Är det? Ja, och så lika tung. Den här är lite bättre. Nej, det snurrar. Den gick av. Den klev av. Är inte sant? Helt otroligt. Vad han gjorde med hela betet. Vilket jäkla hugg. Ja, det är inte sant. Vi är inte tur nu. Så här kan det gå. Stenhårt hugg. Vilket hugg då? Man böjde allt. Max Speed-gubben, tror jag. Ja, Fick du den? här är bättre fisk i alla fall. Bra. Vilket jävla hugg. Nej, kanske inte är det. Det är så mjukt där spönt. Måste vara en uppgradering den här. Jävlar vad det stopp det tog när jag gjorde mothugg. Jo, den här är lätt en uppdatering. Ja, det kommer. Bra gubbe.
Äntligen! Satt hårt och äckligt jävla skönt hugg. Ja, den var fan längre ändå. Den var smal. En rätt fisk att få i alla fall kan jag säga. Oj då. Oj då. Kan nog nästan få inte 90 faktiskt. Ja, det är 90. Ja, 91 va? 91. Fan vad grymt gubben! 91. Efter så många tappade fiskar får snoken en perfekt tävlingsgädda. En fisk som tar dem förbi både Storm och Söder Sportfiske. Jag börjar känna mig lite stressad nu för jag tycker att det ska... Vi behöver ha lite vettig fisk. Därför måste vi ha en förflyttning, så måste vi ha ett ställe vi ska ligga på. Vi kör ner här bara för att vi är sådana gäddan. Sen måste vi släppa det här, det här går inte. Inte här vi krossar i pikefight. Så är det bara. Även om vi får upgrades, vi ska ju ha en fisk som är över 1 meter till, det har vi ju sagt. Vi ska ha 2 med oss. Fy fan Mattias, vad har vi ställt till med? Wildtail. Ja, bra fisk. Ja, Bra fisk. Jag ser. Bra fisk. Jag är med på hoven. Lugn och Det är metodisk. Det är lugnt. Lugn och metodisk. Nu kommer han mot mig. Den kommer här. Den är faktiskt ganska okej. Är du med? Lugn och metodisk. Det är en uppgradering va? Ja, det var inte så stor som jag trodde. Nej, inte jag heller, men det är en uppgradering va? Jag tror jag tar den med fingrarna. Riktig kämpafisk för Team Storm. Är den här gäddan över 79 centimeter tar den dem hela vägen upp till en andra plats. Tätt efter Abu Garcia. Mer än 68? Ja, det är det. Ja, 75. 75. Nice. 75. Bra, det är 7 centimeter i alla fall. Nu kör vi. I med skiten. Nu kör vi in här. Snygg liten fisk. Behövde vi ha. Vi uppgraderar lite grann. Så jag släpper tillbaka den här skriverirapporten och så kör vi. Så har vi 75. 3 lag inom 3 centimeter i år igen. Det är som att Mälaren vill att pikefight ska bli spännande. I det fall 2 lag hamnar på samma totallängd är det team med den längsta gäddan som tar hem poängen. Nu är vi tillbaks. Där vi hade den där fina följaren i förmiddags. Ja, vi är lite villrådiga kan vi säga. Det är många tankar, det borde vi göra, där borde vi göra. Vi håller i ändå, vi står ju bara och nöter på och kastar kant efter kant. Men det är så svårt. Vi trodde får verkligen. Inte ett litet svar gratis, ingenting. Trodde du skulle nappa mer, trodde vi. Det enda vi hela tiden är överens om att vi ska inte kasta bort det genom att åka båt fram och tillbaka och vara förtvivlad. För det är inte, gräset är inte grönare på andra sidan. Det såg vi bevisligen i lunchrapporten. Jag vevar inte, det är lugnt. En bättre fisk, fram med hoven nu. Jag vevar inte. Oj vad fin den är. Oj. Ja, jag har kastat över så att... Kom igen nu, för den här sitter inte bra. Ja, det är lugnt. Jag kommer ta med hoven sen också. Du, den här sitter inte så bra, Henke. Det vet man inte. Varför ska inte sitta bra för? Den kommer här. Den kommer. Lugn och fin bara. Ja. Lugn och fin. Oj. Fy fan, det är en 10 kilos fisk. Jättelugn. En 10 kilos fisk. Oj! Fy fan, vilken fisk! Åh, fy fan. Får jag puss tillbaks? Shit, vilket as! Vilket as! Vad sa du? Jag tog den på. Som vi har tjatat om att en solfisk ska ta på en big tail. Vilket as! Den är så stor. Inte? Jag ska gå igenom snabbt här. Niklas fina fisk som han har fått nu, den ligger och gonar till sig i hoven. Och trots att det är en längdmätningstävling det här så vill vi ha en vikt på den här, för det är Niklas största välarfisk.
När man väger en fisk, se till att blöta ner det ska på väga den i Ikea-påse eller whatever. För gäddans högstskuld. Häng på vågen. Starta vågen med den här på. Slipper hålla med minus fram och tillbaks. Då är det egentligen bara att Niklas lyfter upp sin fisk. Okej. Ja, tappa inte i den där. Okej, upp med den snabbt då. Så. Lägger i fisken här. Ja. 10 och 2. 10,2 kilo. Var det utan eller med? Nollade du den eller? Ja, nolla innan. Fy fan vad kul, min första Mälartia på Pikefight. Det här är sjukt. 106 centimeter, en riktig drömfisk. Team Söder Sportfiske och Mälaren. Vilken kombo! Det här är Pikefight 2017. Oj, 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 vilken avslutning av dag 1. Pikefight 2017. Söder Sportfiske slutar på 421 cm och sopar en 5 sköna poäng. Och nu ska vi se vilket lag som har lyckats näst bäst idag. Dagens silverpeng går till Team Abu Garcia med starka 394 cm och ger dem 4 härliga poäng. Sista platsen på pallen tillfaller Team Svartsonker. På 4:e och 5:e plats har vi Team Storm och Team Westin som plockar 2 respektive 1 poäng med sig till Furusund. Men för helvete. Ja, du vet, det är helt galet. Ja, jag säger det, här visar hur trögt det har varit. Fy fan vad gött, är vi 2 idag? Ja, vi är 2. Fy fan vad bra jobbat. Det var en riktig grind. Vi har legat in i den här lervällingen, kastat mellan den där stubbassen hela dagen. Ja, fy fan. Alltså men du fattar vilka små marginaler det är mellan andra och 4:e plats. Egentligen är det, ettan de gjorde det här bra. Ja. Annars har det varit en fisk här och där så hade det där kastats som... Ja, jag har svårt att dölja att jag är riktigt besviken på... Tur att jag har solbrillor på mig så inte tittarna behöver se. Jag tror där i början hade vi satt de fiskarna som högg på första viken där. Då hade vi haft 4 meter. Ja, det hade vi haft. Det hade några 90 plus, 2 90 plus som var med till båten. Jag hade 2 gånger. Ja. Det var säkert samma fisk, men... Nej, inte så riktigt som man planerade. Över 4 meter hade jag hoppats på idag i alla fall. Men vi krigade på. Yes. Tog vi hem det? Yes. Jäklar! Ja, Man står och har ont i magen. och tänker att alla andra måste vara bättre. Men då är det ju precis... Då har vi då är inte- flaxat in Då hade 2 vi kunnat haft, då kunde vi jättefina haft pirrar. mycket bättre ändå. Jag menar, då var det för att det var så jäkla dåligt. Vilket svårt fiske. Sjukt. I morgondagen, då är det mina hemtrakter. Jag har ju halva min släkt i Furusund. Det är där jag började fiska överhuvudtaget. Det är där jag fick mina första 3 kilo, sedan min första 5 kilo, första 8 kilo, första 10, första 12. Det är liksom... Jag kan ju 1 miljon ställen där. Mm. Det är det som typ är jobbigt. Ja. Jag ska säga det vi kör nu är klassisk skärgårdsfiske. Ja, bra fisk. Satan så! Nu. Ja, det är mycket. Oj, det var fisk. Kom ihåg att alla produkter som används i Pikefight går att hitta på sportfiskeprylar.se. Där. Den gamla mannen, han kommer igång här. Man tror att han sjunger på sista versen. Men det finns mycket kvar att ge. Glöm inte att prenumerera på kanalen så missar du inga avsnitt. Och gillar du Pikefight, lämna gärna en tumme upp.